när jag manipulerar dig. Du behöver inte prata på det sättet. Du behöver inte... Okej, snälla, varför? Skrik inte! För första, skrik inte! Om du vill prata med mig, så pratar du med mig onykter. Okej, men då... Jag är inte med den här tonen också. Nej, inte med den tonen. Sak nej. Inte med den fucking tonen! Inte för jag mår fucking dåligt. Du kommer inte till mig. Nej, stopp! Nej, stopp! Vänta, vänta, jag är lugn. Men du kan hoppa! Joel! Släpp henne! Sluta! Släpp henne! Joel! Låt mig fucking vara! Jag pratar med källan själv, inte med andra källor. Nej. Jo, men Emily. Du kan alla andra lämna det rummet, Emily. Så är det bara jag. Ja, ni kan ta detta nyckel. Ja, ja, precis. Nej. Jo. Nej. Kolla på mig. Nej. Kolla på mig. Ta det lugnt. Kolla på mig. Jag vill inte höra sånt här. Joel, jag vet att du vill inte berätta. Men den här attityden hjälper inte heller. Naros, vad hon än säger. Attityd, jag är trött på attityd, attityd. Vill du ha attityd? Jag kan ge dig dubbelt attityd. Jag behöver inte gå där med dig. Vill du prata med mig? Prata med mig som en fucking normal människa. Gör det då. Och stå på allt det du säger. Ja, kom. Alla kan gå ut. Alla, chup, chup. Hej då. Jag och hon kan prata. Ni vet vad som har hänt. Alla kan gå ut. Ska vi prata kvinna till kvinna? Kom, sätt dig. Vi kan prata kvinna mot kvinna. Kom, sätt dig då. Till källan själv, här. Okej, okay, vadå? Vad är det du har hört? Pedram kommer till mig och sa att jag har manipulerat dig. Hon sa ju gå till Annex. Du måste faktiskt skärpa till dig. Det är inte vi som har bestämt det här. Vad händer? Fast vilka bestämde att vi skulle gå hit och kolla på när ni åt? Ja, men det var ni, det var inte hon. Men var det Biggan? Men på... er. Lyssna, vi... nej, inga hot. Inga hot. Nu får du skärpa till dig. Alltså Simon, du måste fatta att detta är på skoj. Det är en lek. Alltså, vi är inte här på dödligt allvar. Fast du kan gå in och fråga vilka som tycker att det är kul och inte. Det är den värsta människan i hela världen. Simon är sur. Nej, jag ser bara att det är hela rosa rummet som är säkra igen. Alltså... Varför ska ni inte byta rum? Att jag gillar min rosa säng. Du spelar ingen... Ska vi byta rum? Vad blir det spelar ingen roll, eller? Men varför? Därför att det är... jag vill det. Du har precis förklarat ett jävla världskrig över att jag sa det finns oliver, ost och kex. Varför gör du det? För att du sa det på fel sätt, Emil. Thank you.